Här ser ni en del av startlistan med ett par intressanta svenskar. Men det stora namnet är nummer 217, Jomif Kielcha, som faktiskt är världsetta på den här distansen, som ju inte är en mästerskapsdistans, men som är numera kanske är den distans utanför mästerskapsprogrammet som man oftast springer ändå. Ja, det är en tacksam distans att springa. För 5 och 10 000 meters löparna. Kielcha, han har ju väl dokumenterat sig som den vassaste i år på 5 000 meter. Och har en giftig avslutning. Just på 3 000 meter i Diamond League-sammanhang så växlar man ju mellan 5 000 och 3 000 meter. Och just på 3 000 är han alltså världsetta när han vann Diamond League-tävlingen i Rabat. I juli månad var väl det. När det gäller svenskarna så ska vi se om det är Elmar Engholm och Daniel Lundgren i första hand. Vi ska kunna matcha dem ner under 8 minuter. Daniel Lundgren gick ju under 8 minuter här för 3 år sedan. 7.58 som fortfarande är hans personbästa. Och Elmar Engholm som ju var EM-löpare på 1500 meter. Ja, det borde inte vara en omöjlighet för honom att springa 3000 meter under 8 minuter, tycker man. Nej, det här är 2 väldigt nyttiga grabbar att ha i en fin kamp. De kan dubblera. Och Daniel Lundgren hade ju en fin form så här års förra året, men har inte riktigt nått upp till det ännu i år. Vi får se var han befinner sig. Elmar vet vi är i bra form. Så att det är de två. Emil Danielsson ska också bli intressant att se naturligtvis. Känslan är ändå att när det gäller Daniel Lundgren att hans form har varit långsamt stigande under säsongen. Han gjorde under 14 minuter på 5000 meter i slutet av juli. Mm. Men det här fältet lär förmodligen spricka upp i lite olika delar. Kielcha har ett par landsmän med här. Junior VM-trean på 10 000. Berihu Aregawi till exempel, född 2001. Och Engholm i vit tröja, ungefär mitt i fältet. Etiopien är naturligtvis intressant. Jag pratade med Kenen Isabekele, världsrekordhållaren på 5 och 10 000 meter. Och han berättade att man söker upp talanger och sätter dem i olika grupperingar. Och även de här som då, och det har ju nästan alla etiopiska löpare, de har fokus på långdistans. Men det de fokuserar träningen på under en lång tid under tonåren, det är snabbhetsträning. Och det tycker jag man ser på de etiopiska löparna ofta också, att de är väldigt vassa i spurten. De har sprungit många mästerskap där de har haft inte minst kenianskt motstånd, där man inte har motsvarande ungdomssystem i träningen. Och oftast är det så att etioperna drar det längsta strået. Och det var lite intressant att höra att man faktiskt har ett väldigt utstuderat system även alltså för långdistanslöparna som bygger på snabbhet under uppväxten. Strax passering 1000 meter för tätgruppen som håller riktigt god fart, Anders. Ja, det var glädjande. 32 på första 1000 meterna och för gruppen då där svenskarna finns 2:43. Ja, det är ju uppenbart så att vinden inte är så väldigt besvärlig som vi kanske förutspådde då, eftersom det går så väldigt fort här framme. 2:30, här ser ni andra gruppen i den vita tröjan där, Elmar Engholm. Där går det lite för långsamt för att man ska komma under 8 minuter om man inte ökar lite grann. Medan den första gruppen då håller fart för under 7:40 just nu. Absolut, det är så.
För Williams var det 14 och 15. Och där har vi lite vindar, Anders. 2,0 hade hon. Det är bara ett hopp i första omgången och ett hopp hittills i den andra. Ja, ett par hopp som har haft lite för stark vind. Ja, men vad bra, för att man fick en känsla av när man kom in på stadion här att det skulle blåsa 4-5 sekundmeter, men det gör det alltså inte. Jag tycker också att det här farten i det här 3000 metersloppet tyder på att vinden inte är så väldigt besvärlig, och KL känner definitivt ute efter en bra tid här. Nu drar etiopierna ifrån. Hare nummer två har klivit av. Nu är det Kjeltsha före JVM-trean Beriwa Regawi. Medan Brett Robinson från Australien, som hängde med där ganska länge, har fått släppa nu. Passering 2000 meter där på 5.04. De håller den här höga farten. En ny 2.32 kilometer. Ja, det är på väg mot en jättetid här. Kanske rent av 7.30-tid. Och jag knäpper med min klocka då för svenskarna. 5.22 på 2000. Då har de ökat farten där, och då finns det en liten chans att nå under 8 minuter. Ja, det finns det. Dock inte för Daniel Lundgren, som dessvärre har släppt en 30 meter upp till den klungan. Nej, det är i så fall Elmar Engholm som ska kunna göra det. Och nu går Kjeltsha ifrån sin junior landsman Regawi ute på det näst sista varvet. Hans världsårsbästa är 7.32.93. Riktigt så fort går det inte, men en väldigt, väldigt fin tid får vi här i blåsten och regnet och det lite svala vädret. Ja, får vi en 7.30-tid under de här förhållandena, så är det ju fantastiskt bra gjort av Kjeltsha. Strax har han bara ett varv kvar. Och 6.33 visar klockan. Då får vi ju absolut. Ja, det är frågan om vi inte kan få ett världsårsbästa till och med. Ja. Om han kan spurta lite på sista varvet, så är 7.32.93 världsårsbästat inom räckhåll. Och det är ju en fantastisk prestation i så fall. Och spurtar det gör han. Han spränger allt vad han kan där borta nu när det bara är 200 meter kvar. Ja, det är riktigt vackert att se honom. Engholm har 7 minuter precis när sista varvet börjar. Då blir det svårt att komma under 8 för honom. Men här kommer det. Här är världsklass. Här kommer Kjeltsha in på upploppet. 7.16. 7.32.93 är alltså världsårsbästa. Det här är det snabbaste 3000 metersloppet i världen i år, med stor marginal. Har du sett? Det är ett nytt personbästa till och med för världsstjärnan Kjeltsha. Det var makalöst starkt gjort. Och vi som snackar om att det går inte att springa fort här ikväll. Han sprang fortare och fortare för varje varv, kan man en känsla av. I alla fall när hararna hade klivit av. Och så har vi Elmar Engholm på upploppet, men 8 minuter går ut där, och han har då en liten bit till mål, och det blir 8.04 ungefär för Engholm. Även Daniel Lundgren på väg, men det blir en tid över 8.10. Personbästa för Engholm, men den här killen, wow, det var en riktig smällkaramell. Ja, det var det verkligen. Vi ser ju härifrån hur flaggorna står rakt ut och regnet kommer rakt från sidan i princip. Och han springer alltså på ett nytt världsrekordbästa under de här förhållandena. Och det är ju jättekul att se. För det är ju lovande också för det som komma skall, nämligen 800 meter och Andreas Kramer, som ju definitivt är i form för att springa svenskt rekord.
3000 meter i siffror då, och vi bara bugar och bockar för den där segertiden 7.28.00 för Kielce, och 7.42 av en junior i född 01 är ju inte heller något som skäms för sig, Anders. Nej, verkligen inte. Det är många juniorer i år som har gjort otroligt bra ifrån sig. Och personbästa för Elmar Engholm och också för Emil Danielsson som bara var sekunden bakom. Sämre då för Daniel Lundgren den här gången.